HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Första frågan då. Vad heter mina barn? De heter Elton. Han är äldst. Mm. Och sen Freja. Helt rätt. Snyggt. 1-0 till Torpen då. Mm. Då är det du. Ja nu, ja. Mm. Vad är bakgrunden till att jag har nummer 38? Det är morfars födelsår. Ja. Och mormors. Och mormors. Ja. Men det är inte klart godkänt. Snyggt. Bra jobbat. 1-1. När fyller jag år? Oh! Den här, du fyller år i juni. Ja, yeah. Det gör du. Det vet jag. Vi kör den 16 juni. Nej. Det är det, ja! Snyggt! Ja. Ja, det är respekt. Ja, det är det. Ja, bra toppen. 2-1. Vad heter den vackra skogen som ligger i Ljungarum? Strömsbergsskogen. Ja, det var. Den var lätt. Ja, den var lätt. 2 lika. Nu då. Vad jobbar min mamma med? Din mamma, jag vet att hon jobbar inom vården. Ja, det är nästan så vi kanske... Är det rätt så? Eller ska hon precisera det mer, tycker du? Inom vården är ju ganska stort. Ja, okej. Okay, ja. Ja. Mm. Hon jobbar på en vårdcentral. Ja. Ja. Är det vilken vårdcentral då? Eller vad? Ska, nej, men ja, det tycker jag. Jag tycker att det är ja, det tycker jag. 3-2 då. Mm. Jag har spelat i 2 klubbar i Tyskland. Vilka? Ja. Så det här kan ju. Då är det bara att säga. Ja. Ingolstadt. Nej. Nej. Ja, men då är det ganska där. Ja. Sprack det. Vilken var det toppen? Nürnberg och Düsseldorf. Ja. Jag är besviken på mig själv. 3-2 till toppen. Hur många matcher i Tre Kronor har jag? Du har... Kan du ha? 12? Nej, det är fel. Bra gissningen då tycker jag. Absolut. 7 är svaret. 7? Mm. Ja. Ja, det är bättre att ligga i överkant. Ja, 0. Jag är drafter av Montreal Canadiens. Eller jag var. Mm. I vilken runda drafter? Det är bättre att ligga i överkant. Mm. Och väljer mellan 2 runder här. Men då säger jag... Ta den som är längst bak. Nej, jag tar... 4. Nej! Det var snällt. Ja. 6. 6. Ja, Torpen leder. Mm. Hur många matcher har jag i HV71? Är det 398? 438? Eller 498. Oh. Jag skulle säga... Fan, det är många matcher. Jag skulle säga 398, sa du det? Mm. Det skulle jag säga. Nej, det är fel. Det är fel. 438. Oh, herregud. Då har jag chansen att kvittera nu i alla fall, eller? Ja. Ja. Kom igen. Ja, men den här, ja. Jag spelade JVM med Sverige 2009. Hur gick det för oss? Jag vet ju att min årskull tog silver.
Det gjorde ju ni med. Det gjorde vi. Snyggt. Snyggt. Bästa resultatet ju. Ni kan lika mycket om ja. Det. Ja. Ja, men det var ganska bra ändå. Ja. Jag fick inte han när jag fyllde år. Ja, den är ju ändå svår. Nej, ja, men det kan jag. Det är ju, ja, det är ju april. Ja. Det är ju 11:e. Nej, det var 10:e. Ja, 10:e. Det är ju inte.